Tjena, jag heter Glenn. Ibland är det kul att testa nya saker. Man vet ju aldrig vart man är på väg egentligen, utan man går där i sitt ekorrhjul och snurrar och snurrar och snurrar. Men nu har vi bestämt att få testa lite nya grejer. Vad som helst, men nämna allt mellan himmel och jord. Samla frimärken eller klistra, ja, någon jävla skit. Ja. Hur svårt kan det vara? Så idag tänkte jag faktiskt prova på något annat. Jag ska bli bilförsäljare. Tjena. Hallå där. Hallå. Sosse med alla. Ja. Hur kan vi hjälpa dig? Jag tänkte så här. Att jag har sett det, jag har köpt bilar själv. Jag är lockad att bli bilförsäljare. Hur blir man det? Ja, vi får läsa. Kan du sälja bilar då? Det vet jag inte, men det är ju fräcka bilar här som jag går fram och säljer den. Det är en BMW, du får, den kostar 95 000. Ja, det är inte så mycket mer att göra än så, eller? Ja, vi får la se. Då skulle jag vilja föreslå då att då tar vi den hårda vägen, att du börjar i verkstaden. Dit går du då? Den vägen? Jajamän. Thank you, syns vi strax då. Hej, vad vill du för något? Det här är garaget, eller? Ja, verkstaden. Ja. Du har kommit till dig. Ja. Nej, jag började på att snacka med en snubbe uppe. Jag ska bli bilförsäljare. Okej. Okay. Men då får du börja från grunden, sa han. Och då gör man tydligen i verkstaden då. Ja, men då kan vi börja. Jag har kläder till dig här inne. Ja, okej. Okay. Vi kan köra igång. Man ska ha speciella grejer, ja. Jajamän. Okej. Okay. Ja, är du redo? Ja, hur ser det ut? Jo, men det ser bra ut faktiskt. Härligt. Det klär dig. Kanon. Ja, här har du handskar. Ja, det kanske man behöver. Eller? Yes, ja, och ja. Så kan vi gå bort till den bilen och så ska du få serva den. Ja, vad nice. Yes, är du redo? Jajamän, hur svårt kan det vara? Tjena. Tjena. Hallå. Hej. Damaso. Ja. Hallå. Du behöver de här handskarna, va? De är på fel håll, va? Är det fel håll? Ja. Så. Ja, den ska in. Så. Jaha. Ja. Ska vi se. Nu ska vi byta olja. Motorolja. Yes. Börjar vi med att ta bort locket där. Ta bort detta? Ja, snurra på den. Så lägger vi den där ute någonstans. Ta bort denna kåpan. Så. Helvete vad grejer. Vad är allt detta? Kan du vända prylar? Jajamän. Ja, då ska den på här antar jag. Ja. Och så syns jag om vi... Så. Och så ska man dra så. Mm. Jag vågar inte ta i här nu så att jag gör sönder något. Det är bara lite så att... Räcker det eller? Lite till. Så. Är det bra? Då ska vi lyfta bilen. Det låter livsfarligt. Där lyfter vi och med den sänker vi. Så håller in den så lyfter vi hela bilen. Jävla apparater. Grymt. Så, perfekt. Jaha, den stannar av sig själv. Ja. Vad gött. Då tar vi en sån. Då tar vi den i pannan. Ska vi lossa detta då? Börja med den. Ska du få en skruvmejsel där. Vad är detta för någonting? Vad är det här? Jävlar, herregud, hon läser allt det här. Så, vad ska vi göra? Den här sa du? Vi börjar med den här först. Den här? Alla de skruvarna.
Ja, man räcker bara att göra så. Ja, då har vi den. Den. Ja. Oj. Den andra sidan, de trä. Har du dragit loss de här två? Ja, det tror jag. Eller har jag det? Den här. Så. Oh, jävlar. Vi kan, jag kan plugga alla dem. Jävlar. Perfekt. Nu har vi denna. Ja. Där ska komma oljan. Oljan ska ner där i. Yes. Det är bara att fortsätta öppna den andra. Kanske om vi tar den längre bort mot dig så vi inte får olja på dig. Kommer du spruta olja ändå? Den kommer spruta olja. Men det är lättare att göra det med händerna än med... Waps! Så! Aj, aj, aj. Helvete! Så. Oljestråg eller trög eller strög eller vad fan heter det? Oljetråg. Ja. Det är den som sitter där. Alltså det är så mycket prylar så det är helt otroligt. Ja. Jävligt. Jag ska bara gå och hämta en grej som vi kan lägga här. Jajamän. Ja. Det är rätt bra att veta lite om bilar kanske. Om man nu ska sälja någon. Vad fan, jag hade tänkt mig liksom att sälja bilar. Det är ju lite flashigt. Det är liksom... Står de med slips och kavaj nästan och säljer bilar. Man blir bara oljig ju. Jag trodde att bilarna blev så moderna idag att... Olja, vad fan ska man heta? Det producerar sig själv eller någonting i bilen eller idag. Dagdrömmar du? Ja, jag tänker lite. Vi ska sätta på dem här nu. Så att det sätta inte på blir... dem? Ja, lägga dem där. Då ska vi gå och tvädda yes. Oljan där. Ska man plocka av sig handskarna? Ja. Men bara, man glider ju bara. Såglen, där har vi vatten. Yes. Och så tvål här borta. Vad är detta för någonting? Det är specialgrejer detta. Ja. Starkt, antar jag. Oh, jävlar. Luktar det gott? Ja. Man påminner mycket om den här grov senap på en liten karv. Det är bara smitt ut skiten. Jag har ju en uppe i armhålan eller något nu. Fan, det blir bara, kommer bara höger upp. Jag vet inte, det måste vara teknik där. Okej, Glenn. Dags att byta om till finkläderna. Här har du. Åh, jävlar. Eget namn och eget kontor. Det blir grymt. Så där. Slips. Kommer ju svettas ihjäl på mig. Ja, det var kortärmat. Det var gott. Jag förstår bara inte. Vad fan man ska ha slips till. När ändå har en pullover på det. Då syns ju inte den skiten ändå. Vad gör man inte? Det ser ut som en bra försäljare. Den röda går ju bort direkt. Sketful. Inte för att de andra är så snygga, men... Det där är nog fan bilförsäljare alltså. Ja, vi kör det. Slips använder man ju väldigt ofta. En gång var tionde år. Ja. Det var inte mycket till spegel där inne. Det är då. Nej.
allt igenom. Ser ju fan ingenting. Det är på duga. Ska du ha en biljävel eller? Ska man kolla om det är dragkrok där nere så kan man fota den också i så fall. Det är hygienlampor från Turkiet. Nej! Ni försvann det. Du kollar på mig, Glenn Hysén. Och hur svårt kan det vara? De är på fel håll, va? Är det fel håll? Idag är jag ju bilförsäljare. Glenn, kom igen nu! Jag är på väg! Ja. Är det panik? Ja, bilen som du servar är färdig nu så... Den har man det... grävt i motorn i inrummet där, vad fan det heter. Bra, har du slipsen på dig? Ja, tyvärr. Ja, får vi se den då? Jag hade tre alternativ och det var det bästa. Du kan tänka hur fan de andra såg ut. Men den var jättefin. Säkert. Ja. Ser ut som fan. Oh, ja, då kör vi. Åh, jävlar. Så då. Behöver man ta på sig bältet, tror jag. Den tog jag fast här, va? Nej. Ett tips här är att gå så nära den som möjligt, för då kommer du runt på första. Så nära vart? Högerkanten där. Nära högen? Ja. Får vi se. Jag vågar inte köra. Nej. Och så ska du in i den porten där sen. I den första? Ja. Jag tror den öppnar sig själv. Nej, då måste man gå ut och öppna den inifrån. Jaha. Så vi vill se den väggen. Ja, bredvid. Ska den stå så här eller andra hållet? Nej, på sidan. Snett liksom bredvid väggen. Jag tänkte att det var väldigt också. Så. Så då? Det gick ju bra. Ja. Det var lite tajt. Ja, men det går bra. Nu är det dags att plåta. Jaha, okej. Okay. Mm. Så jag hämtar kameran. Ja, ska du hämta? Ja, man ska plåta bilen så. Jajamän, aha, här plåtar vi. Aha. Så vi har loggan med på alla annonser. Ja. Då fattar jag. Jag var helt borta. Så jag hämtar kameran? Japp. Ska nyckeln vara i bilen eller? Fan. Så, ska vi se. Då trycker du in halva den där för att fokusera på bilen. Okej, okay. Halva. Vilken del av halva? Du bara håller in lite med fingret där, ser du? Ja, halva. Vadå? Halva den runda? Så? Ja, halva. Precis. Du trycker ner den där så. Alltså halva neråt menar du? Jaha. Ja. Jag tror du menar halva. Halva neråt och så pang. Yes. Så här får du. Och så ser du ju bilden där. Så är det där sen. Ja, precis. Och sen släpper igen så kan man börja ta ett nytt. Ja, precis. Så där rörde sig. Nej. Så direkt efteråt. Ja, precis. Ja, ska vi se. Se där! Hur svårt kan det vara? Så där. Mm. Sen lite inside. Ja, så kan man ju ta kort på ratten då till exempel. Så de ser hur den ser ut. Fint, de har satt två ölflaskor där istället nu. Ja, då hade den blivit såld med en gång. Så kan du ju se om det är kanske någon backkamera eller navigation i bilen om du vill fota det så att kunderna ser det. Fan ser man det då? Lägger i backen så du måste starta bilen. Vad är det fel? Det är värmaren. Det är värmarnyckeln. Där är vanliga bilnyckeln. Jaha. Ja. Kanske skulle... Nej. Nej. Skitvitt. Det var för mycket bröt. Det är för mycket skit här bort. Nu är det borta här. Är det borta? Nej, där kom det. Ja. Du kan ju fota lamporna. Så de ser att det är xenonstrålkastare.
Ja, det är klart att de måste säga att det är samma. Ja. Är det de här? Ja, precis. Så. Räcker med ett, man vill tumpa varje, va? Nej, nej, det räcker med ett, ja. Så kan man kolla om det är dragkrok där nere så kan man fota den också i så fall. Så, då är vi färdiga. Då går vi och gör annonsen. Kan jag säga så här att jag är inte någon höjdare på det här. Nej, kan jag säga. Det gör inget. Hur gör vi här då? Ja, då scrollar du upp. Så du går upp. Oj. Rullar den uppåt där bara. Så då trycker du på nytt fordon. Nytt fordon? Ja. Så. Så. Och så här ser du ju allting. Så då ska man lägga till allt det här då. Och hur vet du registreringsnumret? Jag får gå ut och titta. Ja, eller så kollar du på bilden. Ja, jag har bilder där. Ja, för fan. Som du tog. Och sen nu för att få in det registreringsnumret så trycker du på Ctrl V. Ctrl och så V samtidigt eller den först? Ctrl först och sen V. Nej. Båda två då eller? Ja, Ctrl och så V. Mm. Håll in i kontroll. Ja, och så trycker du V. V. Nu har du gjort den långsam. Vad fan händer nu? Jag har inte rört någonting, för fan. Men bilen har ju dragkrok. Fan, vad var den då? Fram eller? Jag såg ingen där bak. Det kan vara en sån som man tar av. Så då, kanske den ligger någonstans i bagagen. Så då, egentligen då så ska man ju rota igenom. Kontroll V. Jaha, förlåt. Så, och så klickar du bara på bilen där. Eller texten, va? Så gör du Ctrl V där igen, där det står registreringsnummer. Så, då har vi ju hittat information, så då kan vi börja skriva annonsen. Så då trycker du tillbaka där på annonsen. Tryck där, och så Ctrl V som du gjorde förut. Men vad fan? Oj, nej! Internal server error. Ja, nu försvann det. Får vi lägga om bilen på nytt igen? Skojar du eller? Nej. Sitter du och trycker på en knapp någonstans eller vad fan gör du? Vad ska jag göra nu då? Du får trycka på nytt fordon. Och så fortsätter du bläddra ner. Så nu, för att göra det lättare så kan du trycka där i slutet bara. Ja. Jag sitter aldrig framför den datorn. Nej. Du märker det. Så vad hade du skrivit om den? Ja, rent spontant. Ja. Vad ska man få till det? Jag tycker nog att lamporna fram är snygga som fan. Ja, ja. Så du hade framhävt lamporna då? Ja. Vad hade du skrivit om lamporna? Att det var riktigt fräcka. Jag kan tänka mig att de såg ut i mörker. Ja. Att de lyser upp som två tigerögon typ. Ja. Kan jag skriva att Glenn Hussein har bytt olja på bilen. Ja, det tycker jag verkligen. Det är inte många som har den grejen. Nej. Men då får nog höja priset lite tror jag på bilen. Ja, det tror jag också. Det är väldigt billigt. För men hur mycket har du lagt ut bilen för då? Ja, 17. 150 000. 150, ja. Och det är för lite. Hej. Hej. Vilken typ av bil vill du ha? Vad är du ute efter? En Mersa. Ja. Här har vi en, om du vill titta på den här. Absolut. Kanonfina lampor längst fram. Jajamän, jättefint. Vad är det för lampor? Det är hygienlampor från Turkiet. Sen har du äkta såna här fjällfälgar. Som är, alltså de rostar väldigt sällan. Håller många år. Sen har du en väldigt fin inredning av bilen. Och sen när du sätter dig det så har du såna äkta skumpsäten. Så de är alla skumpfria om man säger så. Du sitter väldigt tight i bilen. Ja, det är svankstöd och så. Om du skulle köra på en älg eller något så känns det inte i gungningen i bilen så. Jajamän. Men den kanske är lite för stor rent karossmässigt för dig. Men du ska nog ha kanske en lite mindre. Fast kvickare, större motor. Men sen är det, den är väldigt billig i drift. 0708. Jajamän. Hur många ägare har den här bilen haft? Den har haft tre ägare. Tre ägare? Ja, de har inte kunnat hantera den riktigt. Två av dem var för unga för de håller på att köra sönder hela bilen. Så de blev, ja. Sen kan du få en månadsinbetalning. Vad fan heter det?
Är det mycket småbarn med säten och grejer och sånt? Ja, eller? En dotter. Men du kanske får ha en bra rimlig bagagelåda, på att säga, men en bagageutrymme. Ja, jag hade behövt en jättebra bagagelåda. Så det hade ju varit en grej. Ja. Kanske inte den mest optimala. Hade du barnvagn och sånt, eller? Ja. Den var så pass liten? Ja, 11 månader. Oj. En liten bebis. Ja. Har du någonting som kanske är lite mer rymligt, där vi kan lasta lite mer? Ja, det finns skåpbilar här ute. Du kanske är ute efter en kombi eller en sån här lite jag vill kanske en lite vassare kombi. Ja. Ja. Men då kan vi gå bort och kolla här borta på vad kan du rekommendera? Har en vit Volvo här borta som så rätt stor ut. Jajamän. Ja, jättegärna. Tjena. Jag heter Glenn och jag är bilförsäljare. Kolla. Tjena, jag heter Glenn och jag är bilförsäljare. Nej, den första blir nog bäst. Tjena, jag heter Glenn och jag är bilförsäljare. Nu går bra nu. Glenn? Yes. Ja, där var du. Tjenare. Hallå. Hur går det? Jo då, det har väl gått ganska bra tycker jag. Sönder väl en 7-8 bilar. Ja, se det. Jag hörde både i verkstaden och för försäljning. Ja, då måste ju veta först hur bilarna såg ut inifrån. Liksom. Men ja. Det var ju inte så märkvärdigt. Hur svårt kan det vara? Liksom. Tog du betalt för bilarna förresten? Nej, det är lugnt. Ja. Tack så länge. Ja, ha det gott. Off.